Välkomna till geobloggen. Idag tänkte vi skulle ta och titta på en byggnad med lite sorglig historia. När industrierna började komma till det här området så var den här byggnaden bortglömd. Sedan dess har den typ stått tom. Vi tittar lite närmare på den och berättar dess historia. Vi ska gå runt och kolla på tomten runt omkring och kolla på huset utifrån. Känner man inte någon kommungubbe så är nog chansen att komma in ganska liten. Gården Krysenhov omnämns första gången 1469 och blev säteri 1623 genom den tyskfödda köpmannen Peter Kruse, som sedermera även blev landshövding i Dalarna. År 1851 köptes Krysenhov av sockerbruksfabriken Jakob von Lessen. Han lät bland annat modernisera huvudbyggnaden från 1790-talet och uppförde en ny flygelbyggnad. Herrgården köptes 1912 av riksmarskalken Otto Prinssköld och har sedan dess varit i släkten Prinssskölds ägo. Släkten Prinssköld ägde gården fram till 2008 då Norrköpings kommun köpte hela gården och marken på 400 hektar inklusive samtliga byggnader för närmare 100 miljoner kronor. Fram till 2022 stod det tomt och man hade ingen aning om vad som skulle ske med byggnaden. Och 2022 förvärvade Holmen AB herrgården och kringliggande byggnader. Vad som kommer ske här är fortfarande oklart för mig. Jag ser nu att det står på ljusstakar och lite annan ljudbelysning. Så förmodligen är ryktet sant att någon har köpt upp det och ska börja använda det. Frågan är bara vad de ska använda det till. För det får inte vara bostäder. Då är det för nära industrier. Det kan ju bli konferenslokaler. Eller annat. Jag tänkte att vi ska ta titta närmare på det här huset. Någon slags uthus vid sidan om herrgården. Här borta kan man nog titta in. Någon har gjort ett försök att ta sig in i alla fall. Det är ett sådant ställe där man odlade saker på. Jag tänkte gå bort och titta på den fina paviljongen som står där borta. År 1921 tillkom uppdraget att rita en trädgårdspaviljong. I boken Trädgårdsodling i Sverige från 1935 finns Krysenhov omnämnd bland landets större parker och prydnadsträdgårdar, vilket ger en indikation på parkets betydelse. Vilken otroligt vacker paviljong. Frågan är vi kan ta oss in. Oh shit. Wow. Vilka målningar. Fåglar, blommor, andra växter och otroligt vackra fönster. Det verkar som folk tar sig hit och tänder några minnesljus. Det ligger 3 stycken i fönstret där och sen har vi den här älskar. Och utanför ett stort hjärta med någon lykta bredvid. Fantastiskt fin byggnad. Vi tar och stänger igen här och så tar vi ett varv runt och ser hur det ser ut. Vackra detaljer runt hela huset. Gud vad fint det var. I det här området med den här herrgården och
sidohuset där och paviljongen är ju jättefint. Det är bara synd att det liksom har blivit omringad av industrier. Innan vi avslutar tänkte jag att vi skulle gå bort och kolla på ett sista hus här som jag såg när vi gick in. Vad kan det här ha varit? Ser ut som någon slags förråd. Säkert 2 stycken förrådsbyggnader. Vad hittar vi här? En jordkällare. Ska vi gå in? Det här var ju spännande ju. Ett gammalt förråd. Ja, som sagt, det var säkert ett gammalt förråd, jordkällare där de förvarade maten. Man gjorde ju så mycket förr. Man hade olika jordkällare. Det var mycket svalare där inne. Det var allt från denna vackra byggnad, Krusenhovs herrgård. Den har varit med om mycket under sina dagar. Frågan är vad som väntar. Jag ser att det finns tända lampor och ljusstakar i fönstren, så frågan är vad som är på gång. Förhoppningsvis så börjar den användas. De få bilderna jag har sett inifrån visar på en fin byggnad med fina lokaler. Vem vet, en vacker dag kanske man sitter här inne och käkar middag. Eller har något möte på jobbet eller något liknande. Eller bäst av allt, man kanske har ett kontor och sitter och planerar sina kommande äventyr. Som jag vill dela med er. Så gör så, prenumerera på kanalen, kommentera vad ni tyckte om det här huset och gilla videon, så hörs vi snart igen. Mer äventyr vill ni ha, va? Hej då och ha det så bra. Hej då!